Jag mår bra, lite trött, lite kallt. But it's good. It's good. I went home and it was awesome. It was really, really good. 5 weeks of sun and meeting the family, meeting the friends. It was brilliant, my friend. It's not a competitive game. It's just a normal game where everybody just having a feeling of playing a game. And yeah, so it's a good test to start with. So it's good. So we see the level everybody are tomorrow, and with the 45 minutes, it's good to start slow, and from there we pick it up. Jag var iväg en vecka i Qatar och spelade 2 matcher och vi vann mot Sverige, så det var vi var nöjda med det. Hur fick du någon speltid mot Sverige eller hur? Ja, jag spelade nästan hela. Jag spelade 85 minuter eller något sånt, så det var okay. Ja, det var bra. Jag tyckte det kändes lite som att de var ännu, de inte riktigt hade var ihop spelat så att det var lite nervöst och så, men de spelade bra i andra halvlek faktiskt, så det var en jämn match. Annars så går det ju väldigt bra för Finland just nu. Ja, det stämmer. Det går bra. Vi vann vår grupp i Nations League och det blir EM-kval nu här under det här året, så det blir intressant. Vi har en tuff grupp där, men vi har väl alla möjligheter att gå vidare där också. Förra säsongen så var du ju skadad en del i början. Ja. Men hur är formen just nu? Ja, nu är det bra faktiskt. Det känns alltså. Ja, jag har fortsatt lite på min höstform. Det kändes som att det blev bättre och bättre fysiskt sett, speciellt att det känns bättre och uthålligheten är bättre och så. Det, om jag får vara frisk nu under den här försäsongen, så tror jag det blir en bra säsong. Och vad tror du om matchen imorgon? Ja, det blir väldigt tufft. Det är alltid tufft tycker jag med de här försäsongsmatcherna. Det är det viktiga att matcha på det stället. Man får spela ihop sig lite nya spelare och nya killar så där som får visa upp sig, och nej, det blir intressant, det blir kul att spela faktiskt. Så var det så jävla god. Tjena. Tja. Vem startar imorgon egentligen? Oj. Iceman, jag vet inte. Kallt blir det i alla fall. På med underställ. På med, man får inte ha sån här va? Halskrage. Jag tror det. Kan vi, vad heter det, fingervantar under? Tror ni att det blir någon publik imorgon då? Det hoppas man ju, men det är väl väder, kan det vara väderbaserat. 200, ja, det brukar vara 500 kanske. Ja. Vi får se. The more the merrier, säger de ju. Så. Hur var träningen idag? Kort men bra. Han är ganska bra kvalitet. Ja, det ser ut, mycket skott också. Ja. Blev ganska bland. Zooma in honom nu, för nu kommer han med varm saft där borta. Och lite halvstel i ryggen. Han är ju tränad, men nu har han ju fått diskbuktning. Diskbuktning? Ja, så nu är han ju som, han har varit 30 år äldre på en dag. Jag vet inte vad korrekt här är, men diskbuktning är en jag har hört. Någon form av diagnos. En ond rygg helt enkelt. En ond rygg? Ja. Är det allt hårt polisarbete som gör det? Nej, det ska jag inte säga. Det är nog fotbollen som ställer till det där. Gamla grejer som spökar. Över tid. Men du är kvar nu och kör en säsong till här. Det kommer det bli. Ja. Hur funkar det? Är det en säsong i taget eller har du skrivit på någon längre? Det har ju varit hittills i alla fall. En säsong i taget. Ja. Som sagt, man är ju 30 år äldre på en dag, så man får inte ha längre perspektiv än så. Nej, ja, men det är ett roligt tag. Det är kul. Ska vi jätteroligt då? Det var ju roligt förra året, men nu ska vi toppa. Gigantiskt termos är det. Tack kaffet här. Men det ryms saft i den här. Varm apelsinsaft på begäran av vissa spelare i laget. Så tog Jimmy beslutet här, han som sköter allt det här med kost och dryck, och säger att saft ska det bli. Det har varit saft ute här i 2 dagar. Vi ska försöka utvärdera det här projektet här, så vi ser. Igår fick jag hälla ut kanske flera liter här. Men vi får se lite om det. Får man fråga vilka det är som har bett om saft? Nej, det är belagt med sekretess. Så det får se lite. Jaha, det var den sekretessen. Var den sekretessen. Hur är formen på dig? Men den kommer. Kroppen känns bra. Så det är väl det som är det viktiga. Men sen är det klart, det känns ju. I vissa situationer är tajmingen lite ovan och men det är lite nytt. Det var ju jäkligt länge sedan man spelade storspel. Så det jag tycker är bra, att kroppen känns så pass bra. Jag har liksom inte ont någonstans. Så det är jäkligt kul. Så. Kommer när det kommer lite liksom.
jag fick tid att bygga upp mig och träna på andra grejer, så att jag fick nog ut mycket från skadan också. Men nu har jag lagt det där bakom mig, så nu är det bara att köra. Vad tror du om morgondagens match? Men jag hoppas det blir en bra match, och det blir det väl förmodligen. Det ska bli jäkligt kul att spela igen. Det var ju ett tag sedan. Men jag ser fram emot det. Det ska bli kul. Vad vet du om Linköping? Egentligen ingenting. Jag såg förra året mötte de ju. Så den matchen såg jag. Så det är väl typ där jag vet. Division 1, så det är väl som Fårverkas Lundrinninge. De har man ju sett en del liksom. Så att, men det blir en bra match. Det är många bra spelare i Division 1. Så att. Säg, de börjar sparka ner de äldre på träningen och sen säger de till dig, ställ dig upp. Står du? Det här, alltså, det, jag vet inte om det bara är ÖSK, men här de yngre spelarna, de har ingen respekt. Speciellt Adam Barr. Det var annat på min tid när man var yngre. Man fick hänga med och filma matcherna, så var det. Ja, exakt. Man fick åka till Norge och filma. Det var inte så att alla skulle spela 45 minuter och, nej. Utan du hängde med och filmade. Fick du betalt för filmningen? Fick du tidlön på den eller? Det var först A-Roy, vi spelade en match mot Häcken på onsdag i veckan. Vi spelade hela matchen, det gick ganska bra. Vi tränade med A-Roy. Det var en match på lördagen i Norge mot där. Så jag tänkte man kanske kan få göra, jag hade inte räknat något från starten, men kanske man skulle ha ett inhopp eller något. Sen efter uppvändningen kom det Sixten till mig och säger, ge mig en sån där handicap, din kamera. Så jag fick gå och ställa mig bredvid NA. Filma matchen. Kul såklart att starta igång med matchandet. Det är någonstans ändå det som vi varje vecka jobbar emot, att ha en match att planera inför och sen så utvärdera. Så att spännande att se lite grann vart vi står och se lite grann vilka saker vi har fått med oss från träningsveckan. Vi hade fokus idag på att spela en del 11 mot 11. Vi kommer ha en ambition imorgon i matchen mot Linköping att spela, att alla spelare som är tillgängliga får spela 45 minuter. Så idag så fick de bygga lite relationer och spela i de älvorna som är tänkta inför imorgon. Så att, nej, ett bra pass. Vi var lediga igår också, så att det var ett viktigt pass för oss för att förbereda oss inför matchen imorgon. Skadeläget i truppen? Skadeläget är helt okej. Okay. Riktigt bra här är om vi alla spelar tillgängliga. Men Simon Amin är sjuk och har dessutom lite ont i knät. Och sen så har vi Daniel Björkman som har haft en sjukdomsperiod bakom sig och är på väg att träna i kapp lite grann. Han är inte aktuell för matchen imorgon. Jake Larsson var med och tränade idag och kommer även spela imorgon. Vad har du att säga om honom? Jake är ju en spännande spelare som är här från regionen. Han även, eller när han var i Karlslund så såg vi honom en del och vi hade ett intresse i honom där. Och sen så har han varit 2 år i Hammarby. Deras U-verksamhet, U19, spelat U21 matcher. Och det var ett bra tillfälle nu för oss att titta lite på honom i träning idag och i matchen imorgon. Är ju en spelare som jag i första hand ser som en kantspelare, men med offensiva egenskaper i Hammarby, som spelar både som forward och som mittfältare. I grund och botten så kommer vi imorgon jobba med delar som de som har följt oss över tid har känt igen. Vi känner att vi är i en period nu där det handlar om att repetera, få med nya spelare in i tankesättet, hur vi jobbar både på planen och utanför planen. Och sen så kommer vi längs med vägen såklart addera och förändra lite grann. Men i grund och botten så kommer nog matchen imorgon igenkänningsfaktor när det handlar om taktiska detaljer för de som har en bra bild av oss kommer vara hög. Nej, men det viktigaste som jag känner är väl att se lite grann hur vi sitter ihop som lag. Vi har under de här 2 veckorna som sagt påminnt varandra lite grann om principer som vi har jobbat med. Så jag hoppas att få se dig i matchen imorgon. Det är väl det absolut viktigaste. Och sen är det också viktigt såklart att addera matchminuter för vår fortsatta utveckling. Våra beteenden och hur vi är mot varandra på utanför planen kommer självklart vara en grundpelare även i år. Och någonting som vi redan har implementerat lite grann och som vi kommer fortsätta utveckla. Så jag kan säga, både på och utanför planen så handlar det om att vi är en ny grupp nu. Så det gäller att få med alla på tåget. Men det gäller också att
fortsätta utveckla den gruppen som finns. Så en balansgång med hur snabbt vi ska gå framåt. Men det känns väldigt spännande.